السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Välkomna till ytterligare ett avsnitt utav den fantastiska podcasten Islamologiskt tillsammans med mig, Omar Perlelv och Sheikh Salahuddin Barakat. Alhamdulillah. Vi hade ju egentligen ett schema inför Ramadan. Precis. Som vi har blivit tvungna till att inte gå ifrån men lägga till lite. Yeah. Så vi kör ett vanligt islamologiskt podcast mellan våra eventan. Extra insatt avsnitt. Extra insatt avsnitt mellan våra eventan på iftar. För att igår hade vi första avsnittet där. Vi stötte ju tyvärr på lite teknisk problematik. Precis. Vi fick inte riktigt igång ljudet som det skulle. Sändningen kom inte upp. Men det är också första gången vi gör det. Vi gör en livestream. Ja, så precis. Det kan ju bara bli bättre kan man väl tänka sig. Men det var ändå uppskattat av många. Ja, att höra. Ja faktiskt. Alhamdulillah. Och vi har pratat lite internt. Det kändes lite så taskigt att säga till Amin, du vet. Berätta om en hel dag i Darul Mustafa från morgon till kväll. Och han kom bara typ till klockan 9 på morgonen. Och sen kattade vi den. Så vi tänkte efter Ramadan tänkte vi ha med Amin igen eventuellt i ett avsnitt där pratar vidare om hans studier i Tarim och hur hans vardag ser ut där. Men tamam sina, andra dagen utav Ramadan idag och det är redan kaos. Wow. Action. Vad är det som händer? Ja, alltså om jag skulle beskriva det på ett sammanfattat sätt så är det lättkränkta radikala feminister. Yeah. Som inte tål kritik. Ja, yeah, jag kan se det. Förstår du? Ja, yeah, alltså, yeah, jag kan se vet, hur du tänker. Det är såna här feminister som normalt sett är de som ger kritik och får ge det omotsagt. Mm. Liksom, de är väldigt, och de har ju såklart uppbackning oftast av majoritetssamhället. Exakt. Inte bara det är oemotsagt utan det blir hurra, hurra, precis, kolla på denna mörkhyade kvinnan som talar utifrån våra värderingar. Mot de där blattarna, de där som inte fattar lite något så. Som är från medeltiden och så vidare. Hon är en sellout, vi tar henne. Lite så. Lite så. Och jag tror denna gången fick de lite svar på tal, lite motstånd. De mötte lite motstånd kanske för första gången. Mm. Av en blatte. Ja. Av en muslim som som två muslimer. Alhamdulillah. Som kan tala för sig och ta för sig. Alltså grejen är, jag har kollat lite mer runt det programmet. Vissa grejer de har, det kan vara roligt. Men ofta är det för att det är ganska oskyldiga skämt. Du vet, man går inte in på såna grova, djuriga nivåer och skämtar. Men med tanke på att man har åtminstone två uttalade muslimer och en ex-muslim. De vet vad detta innebar att ta saker till de här nivåerna. Precis. Du vet, det handlar inte längre om att och särskilt hon som inte är muslim, att hon, bara för att man har muslimsk bakgrund betyder inte att man kan nu vara islamofob, så att säga. Och hon har ju varit väldigt aktiv i det här ganska länge, varit med i dreven. Jag såg att hon var med i drevet mot brodern Musa Asal. Det blev inte ett dugg förvånad över. Så hon var ju med där lite grann i det drevet. Hon har ju också varit öppen stöttare av koranbränningar. Är det sant? Ja, jag gick in och kollade lite, bara lite snabbt. Och det var liksom vid flera tillfällen prisade att ja, men här i Sverige kan vi bränna koraner. Hon och är helt bränd ju. Så att det är viktigt att folk förstår vad det här är för person. Mm. Jag såg också i hennes kommentarer, du vet nu när hon gick ut och försökte kritisera tillbaka. så när känslorna talade. Så att, ja, de här. Vad sa hon? Från de vita männen till de lättkränkta islamisterna. Låt mig citera jag såg henne. Vem som hejar på henne. Det är majoritetsfeminister. Ringbågsalliansen. Ja, och majoritetsfeminister. Och någon enstaka Kakabave. Hon var inne. Ja, jag såg henne också. Hon är, du vet, hon har spridit rasistiska grejer. Och hon är öppen islamofob och så också vidare. Också sånt stolpskott. Så hon var inne och hejar på henne. Ja, jag såg det. Så man ser vad det är för slags typer som är runt omkring den här typen. Nej, men vi kan kolla lite. Här, det är ju, om det råder några tvivel om det. Det är ju stackars lilla Elaf Ali från Kristianstad som vi pratar om. Hon har lagt ut i sin story och hon har gått ganska loss idag. Det roliga är att hon inleder det typ med att jag vill inte ge dem här uppmärksamhet och publicitet men jag vill att alla ska känna till. Ja, ni
uppmärksamhet och publicitet är exakt vad hon vill ha. Hon tänker, wow, någon snackar om mig. Hon tog illa upp. Hon har känt sig kränkt för att vi använde hedersförtryckskarriär. Ah, just det. Just det. Men det är ju sant. Jag såg någon hade gått in och kommenterat, men det är ju, det stämmer. Yeah. Du har gjort karriär på den frågan. Likt andra, en del andra som gör karriär på just den frågan. Ja, det är inte så att hon har bidragit till något annat. Nu kanske hon i efterhand, jag vet inte om hon är en duktig komiker. Det upplevde jag inte från det jag såg. Men, alltså, hon är ju duktig på att sitta och skratta när folk gör narr av henne och får henne att se totalt pantad ut och bara sitta hehehe, och sen komma med dumma kommentarer. Så om det är något som är värt att vara duktig på, där ska hon ha en eloge, alltså, för att hon är jätteduktig på att se dum ut. Jag menar, i entertainment, så visst, det som drar klickningar, man kan väl kalla det duktigt på något sätt. Yeah. Men hon har ju inte fört så mycket till diskussionen. Nej. Och hon är ju med och underbygger islamofobin i samhället utan tvekan genom hennes... jag har sett många artiklar som hon har skrivit om de här hedersgrejen på ett väldigt ovetenskapligt och tramsigt sätt. Exakt. Jag får lite känslan av att, du vet... Man brukar säga innan att varje amerikansk komedifilm skulle ha med en mörkhyad som skulle spela någon dum som alltid skulle hamna i knipa eller vara lite korkad. Precis. Hon här känns som den mörkhyade, korkade tjejen som ska vara med. Rollen, ja. Som får den rollen. Lite så. Tyvärr, och jag vet, hon fick ju uppbackning av någon, vi ska ju prata om det också, där man säger att men det här är, hon är modig. Vad är det för modigt att gå med i liksom hänga med i dreven som majoritetssamhällen som samhället driver. Sån död mot fisk minoriteter. Som bara... Hur modigt är det? Modigt är om du utmanar makten. Exakt. Vågar göra det. Jag kollade, har hon lagt upp något på Instagram om exempelvis folkmordet i Palestina? Jag har faktiskt sett att hon har gjort det. Ja, där jag måste vara ärlig och säga. Hon talade... Jag såg ingenting, men det kanske hon... Nej, jag såg någonstans att hon hade pratat mot att man måste få kritisera Israel. Och det var något liknande, så hon har inte varit helt tyst. Nej, så man ska ändå vara rättvis i sin kritik. Men, vi får se. Jag såg ingenting. Var såg du detta? Jag kommer inte ihåg. Nej, men jag såg det någonstans. Okay. Jag kan ha sett fel, men jag tror inte det. Ja. Men vad är det hon har sagt här idag då? Så hon har sagt, eller igår har hon väl lagt ut det. Hon har lagt ut en story där hon säger: vi snackar mycket om vita kränkta män, men kränkta islamistiska män är snäppet värre, va? Nu säkert jättedålig att härma henne. Men det är så jag hör henne. Sån jobbig röst. Men okej. Okay. För det första, de här stämplarna islamist, salafist, det är klassiskt islamofobiskt mönster. 100%. Och okej, detta hon får gärna kalla oss för vad än hon vill, såklart. Ja, men det ger ju oss också rätten att kalla henne för det vi vill, om vi vill säga hedersförtryckskarriärist. Såklart. Men hon känns så kränkt. Väldigt lätt kränkt kvinna. Ja, de här radikalfeministerna brukar vara ganska rätt kränkta. Subhanallah. Lätt kränkta. Men Sidna, lyssna på denna här. För jag måste gå ut med en offentlig ursäkt här. Så hon skrev då: ni är några som har frågat efter att se hela podden med dem. Och då syftar hon på oss. Och då säger hon... hon länkar till vår YouTube och tack för det. Mashallah, det har kommit fullt med nya prenumeranter och likes och delningar. Och sen en hel del hat också, men det är alltid kul. Det är sånt alltid kul med lite hat. Ut ur Sverige, stick härifrån och sånt. Men det är bara välkommet, vi bara flabbar åt det. Det är the normal crowd. Yeah. Och sen skriver hon: avsnittet finns där på deras YouTube-kanal. Har ingen lust att egentligen ge dem mer uppmärksamhet. Men det är väldigt viktigt att dessa typer inte lyfts upp som representanter för Sveriges muslimer. Vänta nu här. De är salafister. Oj. Så först och främst, jag vill börja med att be om ursäkt till alla våra sanna salafistiska bröder som finns där ute. För jag tror om de hör att vi två blir kallade för salafister i de öppna rummen, de tänker, vad är de här? De är så långt ifrån salafister man kan komma. Men det är bara tramsigt att man har använt det. Vet, en dum muslim är lika med islamist eller salafist. Jaja, men för dem är salafist de som tar islam fullt ut på allvar. Yeah. Praktiserande muslimer, de som faktiskt anammar islam och islams värderingar som är allmän accepterade. Inte någon cringe
sekt eller någonting, utan sånt som alla muslimer är överens om. Både sunni och salafi och sufi och shia, och alla är överens om i princip. För de är i princip muslimer som håller fast vid islam, salafister. Och i den betydelsen, absolut, vi äras av att få kallas för salafister. Alhamdulillah, det var mycket fint faktiskt. Jag blev glad. Jag såg det som en ära faktiskt. Självklart, jag ringde till och med min mamma. Mamma, kolla. Jag är salafist. Subhanallah. Men så fortsätter hon i alla fall att säga. Och detta här fann jag också intressant. Vi ska se på dem som vi ser på Jehovas vittne, livets ord och så vidare. Men Sverige har tyvärr så dålig koll så de har fortfarande inte fattat att det finns olika grenar och sektor även inom islam. Mm. Men vänta, alltså Jehovas vittnen och livets ord, är inte de väldigt integrerade svenskar liksom? Ja, visst, de gör sitt, men får man lov att bara basha dem så här, är det helt okej att basha dem? Ja, men man får ju bränna Koranen enligt Ella för Bibeln. Ja, i och för sig. Varför lägger jag tröskeln högre än vad jag gör? Grejen är att de som känner, det här om det är någonting så påvisar det hur pass okunnig hon är. Mm. Och det är oftast, alltså de här som är har ett muslimskt ursprung är ofta otroligt okunniga om islam, islams inriktningar. Alltså även den som har minsta beröring, icke-muslimer, svenska majoritetssvenskar som har minsta koll, vet, och arbetar med muslimer eller muslimska frågor, vet vilken inriktning särskilt jag har. Mm. Man vet att vilken fåra jag tillhör rent teologiskt. Mm. Så att hon kommer och fäller ur sig de här tramsiga kommentarerna är... Men det är ju ett sätt för henne att försöka underminera ställningstagandet. Men jag kan säga till Elaf och alla andra Elafs där ute att gå ni och fråga gemene muslimsk församling. Som har lite kött på benen. Som vågar uttala sig. Gå ni och fråga dem. Fråga imamerna i Sverige. Alla imamer. Är det haram med samkönade äktenskap exempelvis? Exakt. Är det haram med samkönade sexuella relationer? Mm. Gå och fråga dem. Mm. Och se om detta är en cringe sekt i livets ord. Till och med Ahmadiyya säger inte emot detta nu för tiden. Till och med Ahmadiyya. Qadianiterna. Yeah. Okej. Okay. Så jag menar snälla. Men katolikerna anser ju också att det är en synd. Nu har de ju börjat vackla lite grann. Jag märker det med den senaste påven. Mm. Katolikerna säger detta. Och judarna de ortodoxa då? Kyrkorna. Ortodoxa judar. Ortodoxa kyrkorna. Ja. De viger inte samkönade. Syrianska ortodoxa kristna. Vad skulle de säga? Att det är såklart en synd. De går loss. Såklart. Såklart. Så att det här är inte någon cringe muslimsk... om hon försöker föra er bakom ljuset, om Ela försöker föra folk bakom ljuset, den svenska majoritetsbefolkningen kring detta, så är det er förlust. Mm. Och hennes, hon underminerar sig själv när hon kommer ut med sånt trams. I alla fall... Ja. Låt mig ta oss in på det tredje avsnittet ifrån henne bara. Ja. Okej. Okay. Så den tredje grejen... Här. Hon har dessutom gått in och kollat på våra andra avsnitt som vi har gjort. Ja, och då talade vi ju om det här när Malmö stads hedersrapportering, granskning, där de fastställde att det anses vara hedersrelaterad problematik att inte vilja att sina söner ska ha nagellack, klänning och så vidare. Och så vidare. Och då skriver hon: konvertiten och imamen är sura att Malmö granskar det påstådda hedersförtrycket. Och hon skriver: de är farliga. Jag har sett några av deras videos. Om man inte har bra koll på ämnet de tar upp, exempelvis denna granskning, så är det lätt att falla för deras, eller att tro på deras osanningar och fultolkningar. Sidna, vi har bara sagt, vi läste rakt upp och ner ur deras egen inte bara rapport. Inte bara det. Där är 18 forskare. Exakt. 18 forskare, professorer och doktorer och jag vet inte vad, hela artilleriet av akademi, okej? Okay? Som går ut och sågar den här rapporten. Mm. Men det passar inte Elaf. För att Elaf stöttar den här retoriken, är du med? Hon tror att hon gör, hon vet inte. Hon har att vinna på den. Alltså hon, det här är ju, och detta är ju
just det påvisar än en gång det vi säger. Mm. Att hon är ett verktyg. Mm. Och det är inget personligt, Elaf. Chilla. Det behöver inte bli kränkt. Det handlar inte om dig som person. Det handlar om den typen av invandrare som används på det här sättet. Som låter sig användas på det här sättet. Mm. Och det handlar inte om oss, om att... alltså det här IFS, jag kollade på det igen. Det som var mot mig personligen var ju att de säger att ja, det finns bara två homofober, Salahuddin och Elaf. Mm. Blev jag kränkt av det? Nej. Vad vi kritiserar är inte att vi blev, eller att jag blev påhoppad som person. Vad vi kritiserar är att man gör narr av vår religion. Exakt. Det kritiserar vi med all rätta. Mm. Detta är någonting som spär på islamofobin. Och även om det inte gjorde det, så har vi full rätt att kritisera detta trans. Och man får ju, alltså ger man sig in i leken, så får man ju lite grann leken tåla. Ja, lite så. Lite alltså, så. Det, särskilt om man vill göra narr av andra och andras religioner, så får man räkna med att andra gör narr av dig och din världsåskådning eller livsåskådning, men som då, nu är radikalfeminism eller liberalism eller vad det än är. Istället så drar man det direkt till de här är salafister, de är islamister, de men är farliga, visar, de är... Ja, men det visar att man inte har mycket att ge. Mm. Det visar att man inte har kontenta. Alltså man har ingenting, inget innehåll. Mm. Kom och kritisera det här inlägget jag gjorde på ett vettigt sätt. Man får fultolka vilket man gör. Man återger inte ens citatet korrekt i princip. Fultolka för att bygga upp en sån här straw man som man angriper. Va? Det är för att man har ingenting att ge. Man har ingenting att... På tal om det, Sina. Låt oss lämna hon här. Jag vet inte vad jag ska kalla henne. Ja. Åt sidan. Det finns ju en annan intressant individ som skrev en artikel. Ja, eller en sån, vad kallar man det? Insändare eller någon artikel. Någon artikel. Halvhossig artikel. Vad heter hon? Rakel Shukri. Rakel Shukri. Ja. Mashallah, intressant namn. Jag kollade upp henne lite grann. Mm. Hon verkar ha syriansk bakgrund. Mm. En sån här Elaf-typ i princip. Mm. Vad som var intressant med henne var att hon i princip är en folkmordskramare. Mm-hmm. Jag lyssnar på ett podcastavsnitt som någon skickar till mig. Mm. Där hon i princip, som handlar om Eurovision, det här vi pratar om. Ja. Som där hon i princip agerar advokat åt Israel. Okay. Och säger att ja, de borde själva dra sig undan ur Eurovision för att de har annat att göra. Inte för att de begår ett folkmord, att vi borde förbjuda dem och stoppa dem. Okay. Så som man stoppade ryssar och alla möjliga andra. Och sen liksom gick hon in och kritiserade allt möjligt. Och hon sa, vi måste prata mer om Hamas. Va? Vi måste prata mer om Hamas. Men sa hon Hamas? Nej, det sa hon inte. Men jag gillar att säga det. Det jag vet märkte. Men det var inte liksom så här, nej, stoppa israelerna för att de begår folkmord nu här. Mm. Jag säger inte ens att hon måste säga att de begår folkmord, men troligtvis den internationella, den här domstolen, brottsdomstolen, anser att det är troligt, tillräckligt troligt för att de ska ta upp fallet. Mm. Är du med? Mm. Hon verkar vara hon? Alltså, vem är hon? Jag vet inte. Alltså, jag har aldrig hört hennes namn innan. Jag har hört hennes namn i såna här kulturkretsar. Ja, okay. Men det är såna kulturfeminister. Mm. Lättkränkta feminister dessutom. Mm. Och samma sak. Hon försökte ju backa upp den här Elaf. Mm. Och det var roligt. De skickade till mig ett mejl. Ja, vill du skriva en replik? Ja, mot hennes artikel i Sydsvenska. Ja, okej. Okay. Jag har inte ens tagit mig tiden att besvara det mejlet. Det är så tramsigt. Så här funkade det förr. Mm. Det funkar inte så längre, tack och lov. Du vet, de stora medierna, de har dessa människor som de plockar in, dessa Elafs och Rakels och jag vet inte vad. De plockar in dem och så ger de dem utrymme. Och så har de såklart väldigt stora fördelar. Så de kan skriva i princip vad som helst. Mm. Och så ger de dig en möjlighet att skriva en replik.
för att det är liksom hederlig journalistik, va? Och då får du en begränsat antal tecken som du ska skriva. Ofta, jag har även sett att de går in och begränsar vissa tillfällen, begränsar alltså vad du kan säga i repliken och så vidare. Mm. Och sedan så ges de rätten till en slutreplik. Så de har ändå alltid sista ordet. Så de har första och sista ordet. Yeah. Som fälla. Och de kan ju skriva 10 andra artiklar därefter om det. Så att vi muslimer bör agera väldigt tydligt i dessa fall. Gå inte på fällan. Mm. Och vad är det som händer i slutändan? Det genererar klickningar till henne och hennes artiklar som normalt sett annars kanske inte någon hade läst. Är du med? Mm. Så ge inte med för sådant, utan vi har egna plattformar. Skulle någon annan bli utsatt för detta av muslimerna, kontakta oss. Vi tar gärna och plockar upp er. Ni får gärna replikera genom vår podcast eller annat. Genom annat. Och det här är bra. Det här är demokratisering. Det är riktig demokrati. Mm. Det är demokratisering för det fördelar makten. Media är makt. Och innan så har den varit begränsad i en liten grupp som de väljer ut och vilka röster de väljer ut. Nu har vi möjlighet att replikera på vårt sätt så som vi vill. Mm. Och vad hon gör, den här Rakel, det är att hon försöker i princip svartmåla vår kritik och lyfta upp vad heter hon? Ilaf som någon slags förebild av mod och liknande. Är hon också en sån frontsoldat i regnbågsparaden? Ja, det är hon säkert. Men jag har inte någon större koll. Men okay. hon verkar digga det Elaf gör i de här sakerna och vill ha mer av detta så att säga. Så att hon verkar tillhöra den kretsen. Den klicken. Och jag tror det bästa svaret är som sagt att inte ge efter. Utan att besvara dem, att avslöja dem för vilka de är. Mm. De här är med och underbygger islamofobin. Exakt. Normalisera den. Hade hon varit en hederlig journalist, den här Rakel, så hade hon sagt, ja visst, det kan finnas problem, det kan finnas det ena och det andra. Det var inte ens inte nyanserat för 5 år överhuvudtaget. Okay. Och hon har väl, hon kan göra det. Hon får skriva det hon vill. Mm. Men vi kommer kritisera det. Ja, såklart. Och fortsätta kritisera det. Ja. Yes. Ah, ja, Rob. Ja, it is what it is. Vad ska man säga? För alltså, det känns bara, Sidna, som att du vet, det blir mer och mer påhejat att komma med såna här idiotiska grejer. Och det är så fort någon tar, du vet, stafettpinnen, så är det alltid 10 pers. Och det känns som att, du vet, det läggs mer och mer kraft och energi. Du vet, Sidna, man ska förstå en sak. När majoritetssamhället lägger fram minoriteter som ska slå på minoriteter, så är det oftast för att dölja den underliggande rasismen. Som Colosseum. Det är precis. Man försöker dölja den underliggande rasismen. Man vet att hade en majoritets svensk gått ut och sagt liknande grejer som dessa säger, så hade det uppfattats som rasistiskt. Bättre att anlita megafoner. Så använder man skickar in dem. Och detta görs överlag. Detta görs inom politiken. Detta görs inom median. Detta görs inom makt. Mm. Generellt sett. Så det är någonting som vi bör vara vaksamma på. Och jag tror att de här personerna måste börja avslöjas. Vi måste börja tala mer om detta. Jag vet att muslimerna har varit ganska liksom så här, hållit sig tillbaka väldigt länge. Jag tror den tiden är över. För att man får smäll efter smäll efter. Du vet, det skrivs sådana här artiklar som nu Rakels artikel. Och just det. Hon försökte sig på den där klassiska. Ja, Salahuddin Barakat har fått mänskliga rättighetspriset. Försöker använda det mot mig. 2019 fick han mänskliga rättighetspriset. Ja, Rakel. Snälla, rara Rakel. Och ja, Ilaf. Förstå en sak. Jag har fått många fler nomineringar än det där priset som jag tackar nej till. Jag har inte ens velat bli nominerad. Det är helt irrelevant för mig. Det där priset kom inte till mig som person. Exakt. Det kom till en organisation som jag var med och grundade och arbetade i.
den organisationen fick detta och jag gick och tog emot priset motvilligt, vilket mina kollegor i organisationen kan intyga. Jag har inget intresse och ni kan ge hur många priser och ta bort hur många priser och göra hur mycket. Det är helt vad majoritetssamhällets icke-muslimska majoritetssamhällets pris eller klander är för mig sekundärt. Sekundärt. För oss handlar det först och främst om Gud. Allah subhanahu wa ta'ala. Det är därför vi är muslimer. Vi sätter Gud först. Sedan om majoritetsbefolkningen uppskattar någonting, det får de göra, men vi kommer aldrig lägga oss i en sån position som gör att vi känner oss liksom nu har jag fått det här priset, nu kan jag inte säga vad jag tycker. Exakt. Eller vad jag känner. Som en sån snara runt halsen. Precis, och det är sånt de försöker använda. Klar. Det fattar 100%. Väl jag också, men vi är inte dumma. Och jag, Elaf, vi är jättefarliga. Sluta. Vi är jättefarliga. Sluta, de kommer klippa ut detta. Så kolla de här. Vi är jättefarliga mot människor som är inskränkta. Som är... Det är ni som är fundamentalisterna. Mm. Ni har inte fattat det. Mm. Ni är fundamentalisterna. Ni vill påtvinga oss era värderingar. Vi har inte påtvingat er våra värderingar. Exakt. Vår syn på HBTQ, vår syn på könsroller, vår syn på det ena och det andra, vi tvingar inte på er det. Vi har inte gått in och kritiserat er för när ni uttrycker era åsikter. Nej, eller när ni väljer att leva sina liv. Ni väljer att leva era liv. Men när ni angriper oss, eller ni angriper vår religion eller våra värderingar, så klart ni ska få kritik tillbaka. Dun, alltså, det är väl en självklarhet. Ja. Ja, 100%. Och det är väl det som är yttrande. Hon är ju också en yttrandefrihetsvurmare. Men vet du vad jag tror? I den mån i alla fall. Där det ska vara okej för vissa att ha yttrandefrihet. Exakt. Men inte för minoriteter. Men jag tror också att det här utrymmet, att det har getts lite. Det har funnits ett vakuum. Muslimer har varit fega. Man har inte vågat... du vet, man har haft den här snaran runt halsen. Man är nöjd, jag ska förlora mitt jobb, jag ska förlora mitt anseende, etc. etc. Men enough is enough. Och vi har inget att förlora. Och jag tror att den här ideologin som har varit rådande inom kulturen väldigt brett och i medien, där den är fundamentalistisk liberal, fundamentalistisk radikalfeministisk, liksom där alla måste anamma det paradigmet, det är på väg ut. Och vet du vem som är de som drar bort det här? Jag har sett många av de klassiska traditionella feministerna är helt emot detta här. Dels bland de, annat. Men även SD. Mm. Intressant nog. Mm. SD är en av de krafterna i Sverige som säger att nej, men det här går inte vi med på. Mm. Såklart, SD har sina grejer. Mm. De tar gärna kritik mot muslimer. Är du med? Mm. Men själva idén och idéerna om att det här liberala, extremliberala eller radikalfeministiska ska vara det rådande i Sverige, det har börjat möta motstånd på andra håll än muslimer. Mm. Och det ska bli väldigt intressant att följa den utvecklingen. Ska vi gå in i en allians med Jimmy Punk? Ja, det vet jag inte. men jag tror det blir en intressant utveckling och det 100%. Påverkar oss också. Ja, inshallah. Och även andra kristna. Jag har sett att vissa kristna börjar tala ut, börjar säga ifrån. Mm. De blir ofta påhoppade. Kanske påhoppade hårdare än vad vi blir. Mm. Är du med? Men jag tror det är för att saker har gått för långt nu. Det har börjat gå för långt och gränser börjar bli överskridna. Precis, och det var det mitt första inlägg handlade om. Mm, väldigt tydligt. Tvinga inte på oss era värderingar. Mm. Så ska Punkt inte vi. Slut. Precis. Ni har ert, vi har vårt. Mm. Yes. Tamam Sidna, vi ska inte bli för långdragna här. Nej. Jag glömde att nämna det i introt, men glöm inte att likea, subscriba, dela, kommentera. Vi ser att det börjar gå lite mer och mer framåt i de här. Det kommer bli hur bra som helst. Vi är på det väg framåt. Inshallah khair, vi fortsätter. Inshallah. Det andra dagen utav Ramadan idag. Alhamdulillah, so far so good. Det är det här, Sidney, jag vill bara säga, det är det här, alhamdulillah, med social media. Mm. För med sig mycket dåligt också, såklart. Men det ger alla utrymme att du behöver ingenting. Du kan vara i ditt lilla rum, i din lilla lägenhet och säga det du tror på. Mm. Och sen får folk själva bedöma. Mm. Och det ger en otrolig makt. Ja, det är på gott och ont. Yes.
Alhamdulillah. Så det kommer vi fortsätta att göra. Absolut, alhamdulillah. Absolut. Imorgon, vi hoppas att det här avsnittet hinner läggas upp idag under kvällen. Imorgon kommer vi som sagt ha med oss vår broder Ali Halbastian från Lunds universitets muslimska studenter och prata om mycket intressanta grejer med honom. Så följ med oss imorgon. Vi kommer börja livesända ifrån 17.00 inshallah ta'ala. Med det sagt, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.